Hej vänner, välkomna tillbaka. Är du en sån som jämför dig? Det är det många som är. Vi gör väl det alla någon gång. Vissa gör det mer, vissa andra gör det mindre. Men det där med att se sig omkring i världen, se på andra människor och konstatera att de har kommit mycket längre än vad jag har gjort. De har lyckats mycket bättre än vad jag har gjort. De har mer än vad jag har. De har det bättre än vad jag har. Och så hela tiden så hamnar man själv att man är en trappa ner. Eller lite sämre. Eller inte lika framgångsrik eller lika bra. Det är jättevanligt. Och det gör ju inte precis att man mår bättre eller blir gladare. Men man kan använda det på ett helt annat sätt. Och göra någonting positivt av det. Istället för att det ska vara någonting som gör att man känner sig mindre och mindre hela tiden. Om man kopplar in attraktionslagen. Så kan man göra det till en visualiseringsövning. Som kan hjälpa en framåt istället. Och jag tänkte berätta hur det går till. När man är i en situation där man ser någon eller något och får den här känslan att det skulle ju varit jag, eller så vill jag också ha det, och man är på väg att landa i besvikelse och avundsjuka, så avbryter man det och så istället tänker man att det där ska bli jag. Nästa gång så är det jag, eller snart så är det jag, eller det är dit jag är på väg. Och så tänker man sig själv i den rollen att okej, det är hon nu, eller han, eller dom, eller vad det är. Men snart så är det jag. Snart så är det jag som står där och har allt det de har. Eller får den uppmärksamhet de får. Eller har lyckats med det som de har lyckats med. Och så lagrar man den, sparar den i sitt minne. Eller man kan skriva ner det också om man har ett dåligt minne. Men man i alla fall tar den med sig. Och så gör man så. Alltid. Istället för att gå in i avundsjuka så går man in i, okej, men det är dit jag ska. Det där ska jag också ha. Så ska jag ha det. Men det ska inte vara allt man ser, utan det ska vara de grejerna man verkligen känner att det där känns i bröstet, det där relaterar till mig, det där borde vara mitt liv, det är så jag borde ha det. För det är ju trots allt så att alla människor är inte ämnade för allt. Alla människor vill inte ha precis samma saker heller. Så att bara för att någon annan har det så är det inte säkert att det är någonting jag vill ha. Men de grejer där man verkligen känner att det där borde ju vara jag. Varför har inte det hänt mig? Det är ju det är mig det ska hända. De sparar man. Och sen så ingör man det till en vana att en gång om dagen, spelar ingen roll när eller var, så håller man en litet möte med sig själv kan man säga. Där man visualiserar alla de här grejerna. Allt det man sparar på sig under dagen. Eller under förra dagen. Beroende på när man gör det. Så tänker man sig in i det igen. Och då ser man istället sig själv i den rollen. Och riktigt känner att hur roligt det skulle vara. Att när det är jag. Och då är det inte om längre. Utan då är det när. När det är jag. Eller det är jag ännu bättre. Att man föreställer sig. I det här som man längtar efter och som man vill uppnå. Och tänker att det kommer att kännas så här. Och jag kommer att tänka de tankarna och ha de här känslorna. Och verkligen leva sig in i det. Och så går man igenom alla de olika. Som man då har istället för att känna sig avundsjuk. Så har man liksom tagit dem till sig. Och tänker okej, det här ska jag använda. Och så använder man dem i sin visualisering. Och genom att tillåta sig att gå in i känslan av att man redan är där. Så kopplar man in attraktionslagen. Och känna hur bra det känns. Hur glad man är att man har hamnat där. Eller att man har tagit sig dit. Och fundera på vad man ska göra med det. När man väl har det här då. Vad gör jag då med det? Hur kan jag vidareutveckla det? Vad kan jag göra för spännande och intressanta och roliga och bra saker med det här. Hur tar jag det vidare? Så att man verkligen blir som en liten movie session varje gång. Att man verkligen sätter sig in i och spelar upp allt det här som man drömmer om. Och gör det till en känsla av att man redan har det. Att man redan är där. Det enda man ska komma ihåg är att man ska inte gå in i den här övningen. I en känsla av besvikelse eller missnöje eller nedstämdhet. Så det gäller att tänka på någonting positivt precis innan. Någonting som man känner sig glad och positiv av. Så dra till liksom med det bästa du vet. Att, hur skulle det vara om de ringde och talade om att jag hade vunnit 100 miljoner. Eller vad man nu har för önskedrömmar. Men pengar står högt upp på många så att jag drog till med det.
Men börja med en sån tanke som man riktigt känner att oh, det här var roligt. Det här, oh, det skulle vara kul. Så man har den känslan av positivitet när man går in i det. Och sen tar man alla de här bilderna som man har hämtat från sin omgivning och allt som man har sett att det där vill jag också. Och så spelar man upp det som en film för sitt inre. Och tänker in sig själv. Då är det inte de andra som har lyckats med alla de här grejerna eller har de här grejerna. Utan då är det man själv som man ser sig själv där. Och känner hur man själv skulle känt och tänkt. Och hur det skulle vara att vara där. Och så gör det till en vana. För så är det ju. Att det är ju inte många grejer som det räcker att göra saker en gång. Att gå och träna en gång spelar mindre roll. Att äta nyttigt en gång spelar också mindre roll. Så det är ju det där med vanan. Att göra det till en vana. Så sätt av en kvart varje dag till att göra detta. Och man kan ju, alltså, ärligt talat, det är ju egentligen lite dagdrömmeri. Men det är precis det handlar om. Så att man kan ju säga att jag sätter av 15 minuter varje dag till att dagdrömma om min framtid. Och då tar man liksom värsta grejen och verkligen spelar upp hela registret. Så här ska jag ha det. Jag vet inte när det kommer och jag vet inte hur det ska gå till. Men det är så här jag ska ha det. Och det kommer kännas så bra. Och där går attraktionslagen in. För det är just när attraktionslagen svarar inte på det man önskar sig. Eller det man ber om. Eller det man känner att man saknar och har brist på. Utan, eller rättare sagt, nu trycker jag mig lite klumpigt. Jag gör om det. Attraktionslagen svarar på exakt det vi känner. Och inte på det vi önskar. Skillnaden där är att ofta när vi önskar saker så önskar vi påfyllnad av någonting som vi känner att vi har brist på. Grejen är bara att det attraktionslagen då reagerar på är bristen. Det är alltså känslan, det är inte tankarna utan det är känslan. Så om vi går tillbaka till pengarna för det är ett så tacksamt exempel. Om jag upplever att jag har stor brist på pengar och så önskar jag mig pengar, ge mig pengar, ge mig pengar. Då kommer den önskan ifrån en känsla av brist. Och då är det känslan som attraktionslagen speglar. Alltså när vi har en känsla av brist på någonting. Brist på kärlek, brist på pengar, brist på vänner, brist på roligt i livet. Så speglas den bristen och så får vi tyvärr mer brist. Vi får alltså mer av det vi redan upplever. Så det gäller ju att hitta känslan av att uppleva det man vill ha. Och det är därför den här visualiseringsövningen funkar. För när man sitter där i de här 15 minuterna, eller ligger och står eller vad man gör, och sätter sig in i hur fantastiskt det skulle vara att känna när allt detta redan har hänt. Då hittar man känslan av att man redan har det man vill ha. Och då speglar attraktionslagen. Så att de känslorna, när ni hittar det här riktigt goa och tänker, åh, det är så bra, det kommer att bli så skönt och så fint och så roligt. Stanna i dem så länge ni kan. Oavsett, alltså, även om inte det är just i visualiseringsövningen, så när som helst i livet som de händer, så ta tag i dem och stanna kvar i dem så länge som möjligt. Och det motsatta då, när de här känslorna av brist och negativitet kommer, så okej, de kommer, det kan man inte göra så mycket åt. Men håll inte kvar dem, utan liksom, oh, det var en sån, hej då. Du får gärna fortsätta förbi, så stanna inte här, fortsätt. Så att inte man håller kvar dem och gör det till en grej och liksom inte riktigt ger attraktionslagen chans att spegla dem. För att vi vill ju att det ska spegla det som vi faktiskt vill ha och inte det som vi redan känner att vi har för mycket av. Så, det var dagens lilla tanke och tips. Att göra någonting positivt av den här tråkiga jämförelsevanan som gör att man annars mår dåligt. Gör det till din egen Hollywoodfilm istället där du är stjärnan och har allt det som du någonsin kunnat önska dig. Så gör attraktionslagen sitt sen. Ha det bra så länge så ses vi nästa gång. Hej!